Tack så mycket, fru talman. Den danska socialdemokratiska regeringen har infört gränskontroller mot Sverige. De ser med oro på Sverigebaserad militant islamism och organiserad brottslighet efter att bland annat en dansk myndighetsbyggnad bombats. Den svenska socialdemokratiska regeringen kan inte ens utvisa terrorstämplade imamer och oroar sig framförallt över dålig publicitet från fler än 235 bombdåd bara under 2019. Last night in Sweden small det igen. En bomb i Stockholm, en i Uppsala. Fru talman, jag vill att alla hemma i Sverige ska veta att de svenska socialdemokraternas fokus här idag inför den här debatten om gränsöverskridande brottslighet inte var att bombningar blivit lika vanliga per capita i Sverige som i drogkartellernas Mexiko, utan att Malmö inte skulle vara med i debattrubriken. Ett gott råd till socialdemokrater som skäms över vad de ställt till med, det är att åka till Köpenhamn. Lyssna på danskarna, lär av dem. De danskar som ni i så många år sett ner på, anklagat för främlingsfientlighet. Ni kanske kan lära er någonting på gruppen. Men framförallt få ordning på migrationen. När till och med folkbokföringen i Sverige har havererat, då vet vi att det är illa. Sluta pressa Brottsförebyggande rådet att rätta till rapporter så de passar er bild av verkligheten. Detta ska vara oberoende myndigheter. Sluta lyssna på vänstervridna kriminologer. Inget mer lågaffektivt bemötande mot bilbrännare. Låt polisen visa gängen vem som bestämmer. Ge tullen muskler. Bestraffa gängrelaterad brottslighet skoningslöst. Gör rent hus med radikala imamer som hatar Sverige. Men framförallt, slopa er förljugna Sverigebild och börja bry er om svenska folkets verklighet. Om ni inte klarar av det så ska ni avgå.